Ja, varmt välkomna ska vara tillbaka till ny video. Om ni kommer ihåg, ni som har kollat på mig eller Felix länge, så gjorde vi en house tour då när jag stod och visade hur vi skulle göra och grejer. Nu är det många som har skrivit att de vill se hur det har blivit. Jag ska vara ärlig och säga att det inte hänt så jävla mycket egentligen, men lite har det hänt. Glöm det för fan inte att gilla det här klippet, för annars är det sista gången jag gör någonting som ni säger. Det ska nog jävligt klart för er. Nu jävla kör vi. Tror vi kanske ska börja på utsidan, va? Då kör vi på utsidan. Då går vi ner här. Kolla här först. Här har det inte hänt någonting egentligen. Folk kollar sin helvete. Folk kollar sin helvete. Nej, men här har man dragit ihop en liten fika, veranda. Köpte skruv på Biltema, så många som har gått av, så har det i åtanke. Jag höll på att byta ut dem successivt. Det brukar smälla här på vintern. Sen, ja, det här vet inte om det fanns heller. Jag gjorde lite räcker. Sen är det garaget mitt. Det här vi gör alla byggen och sånt där här inne. Nej, det är det inte, men det här ska vi riva någon gång i framtiden kanske och bygga några garager. Sen har jag köpt en sån här robot då. Står här. Men jag kan säga så här, att jag jagar där mer här ute på gården och ute på vägen än vad jag klippte med en gåklippare förut. Så det var helt jävla onödigt egentligen. Så här har det bara blivit avstannat. Här hade jag ju ett V7 förut som jag rev. Då var jag på gång att jag skulle bygga garage då. Och sen vart det inget mer. Så där har jag. Inte så märkvärdigt. Piago ciao. Jag stod här och visade förut hur det skulle bli. Nu har jag byggt här. Lite grann. Som ni kan se. Nu ser ni även klipparna. Klipper för fan inte som man ska heller. Ja just det, den står ju kvar här den då. Inte körd på så länge nu. Den har fan stått där sedan vi filmade förra gången. Inte många år sedan. Det är inte nätet på honom. Den är fin. En jävla bra klippare. Så att, men nu kan du få se här uppe. Det har vi ju under med i alla fall. Här brukar man sitta med boysen då, vet du. Chilla lite. Vi sitter här. Pärling sitter där. Chillar. Åh, nej, för fan, det går ju för fan inte. Åh! Här så sitter vi här i. Som jag sa förut, jag tror jag sa det då när jag skulle ha att jag skulle ha pool och grejer där. Jag hade ju det, ja. Men den var ju, gick ju för fan runt hela här. Men jag kunde inte sova på nätterna. Jag sov ju ner i källaren. Så jag var så nervös att den skulle gå sönder och att rutorna ska explodera. Så köpte jag den här istället. Mycket bättre. Det är inte lika många liter i den. Här brukar man ju sitta och chilla lite. 40 grader. Så här. Sen här. Här man bygger. Jag och Svensson som har byggt. Ett bord, perfekt om man är många. Ibland så brukar det vara ganska många här. Så här är en islåda då. Här går in några flak 5,2 gånger så in här. Fyller man upp med is här bara. Blir hur jävla bra som helst. Så det här tror jag såg likadant ut som det var sist. Står här och grillar bara. Ja. En lamma, jag har inte råd med Weber. Ja. Det är som där liksom. Någonstans måste man ju snåla in och varit på grillen. Nej, jag hade satt upp lite fasadlampor och grejer. Ja. Mer än så är det liksom inte där ute. Nu kan vi gå in och kolla istället så kan vi få se. Tänkte bara säga innan vi gick in. Jag missade ju den där gåbandet mitt. Det var en dag när jag stod där under skynke. Farsan ringde ändå. Han sa att jag hade blivit så jävla fet. Han hade i och för sig rätt i. Så gick det 2 dagar när jag kom hit och stod där. Där kom jag ut så bara fan. För jag såg inte det jävla skynke genom fönstret. För någon jävla som stulig grillen av mig. Ja, det gick ut och hade de för fan kört hit ett gåband. Så han skickade sms, nu jävla börjar det gå. Jag har inte gått än, kan jag säga. Dumme, men det blir någon gång kanske. Får se, nu går vi in. Ja, jävla kör vi. Går vi in i Mikasa. Tror vi går upp först. Det skärnade vi en gång i en tid. Både man har flyttat nu, dragit och skit i oss. Men vi går upp, får ni se. Här har det inte hänt så mycket kanske, eller jag kanske har det. Fan, jag kommer inte ihåg riktigt. Här inne bodde jag inte stjärnade förut, när han var här. Nu är en pärling, det är pärlingsrum egentligen. Man får flytta upp sen, den blir lite större. Någon gång i framtiden. Så det här, men här tror jag inte har hänt så mycket egentligen. Här kan man stå och kolla på stoffen och vad han gör. Jag brukar stå och spana. Det är det? Ja. Mr. Christo. Så. Här är bara en liten toa. Inte hänt så mycket. Hit upp går jag och klarar då. Utfall vi ska göra någonting. Albin ligger där nere.
Här får man backup här. Nej, det skämtar. Kaka som brukar ligga här och sex på massa tjejer. Inte jag. Stjärnlug också. Eller alla som är hit. Ja, det är bra använt även, det kan jag säga. Men ja, man kanske flyttar upp hit någon gång i framtiden. Istället så kolla ut här på vyerna mina. Ute på landet. Ja. Klara har fusk tapetserat där väl ända, det ser jag här. Man har ju slutat här. Ska ju dra hela vägen, men det vart inget mer. Då går vi ner. Här har Klara byggt faktiskt. Jävligt stolt är jag. Elementskydd. TikTok. Här inne har det väl hänt lite grejer. Kanske. Ja, kolla nu har Pärlings bil kört av. Vänta så vi sätter tillbaka också. Oh. Här var det ju för fan en vägg förut. Var det. De där listerna där uppe, det vet ni ju att de satt inte där förra house-tålen heller, som ni vet. De har inte satt hit dem än heller. Kommer säkert aldrig göra heller. Men, fan. Flugjävel. Här är, ja, var det en vägg förut. Som är rev. Så var det en dörr in där, här. Klara har ju fuskspackat där. Inte jag. Men jag ska sätta upp såna här jävla... Ja, såna här jävla akustikpaneler. Köpt ny flat screen, 75 inch. Sån här, satt in. Spottar. Appstyrda. Klusch. Nä? Jamen. Sen har jag bara hämtat fåtölj. Jag fick inte ämna fåtölj för Klara, men... Jag kan säga att den här fåtöljen är så jävla bra. Här brukar jag ligga och sova ibland. Skitbra, fick han av farsan. Ena skenan behövde smörjas upp, det var därför han skulle slänga den när jag tog henne. Så, den här har jag satt in då. Det hade jag inte heller förut. Här, rätt in i murstocken. Så här brukar jag elda ibland. Inte allt för ofta, för jag gillar inte när det är varmt. Men Klara brukar elda. Så det har vi gjort. Sen hade jag en jävla juldagsfest där, så att det är därför de här stolarna här, de här är från Knuten och farsans restaurang. För alla stora som var då på juldagen, de gick sönder. Jag har inte ärmen köpt nya. Så att, men fan, de funkar ju de där då. Här har jag ett kylskåp jag gjort. Det har varit så där så länge. Jag hade ett litet helvete förut, men du vet. Det fanns ingen ismaskin i det, så när jag skulle blanda grogg så... Ja, riktigt, nu är det is här. Men jag ska göra någonting åt det här sen. När man är inne. Det är klart, nu ska vi ha en del tre sen då. Då är det del två, del tre. Här är toa. Ja, inte så märkvärdig. Halskåplig. Lite liten, men... Jag brukar aldrig duscha här, men... Polarna gör ju det. Men det gör ju aldrig det, va? Nej, det är sällan. Ruggare duschar inte. Jag brukar sitta och gamea. Pärling brukar leka här. När hans lekrum. Bortskämd som fan är han, för han får alltid leksaker hela tiden. Även fast jag har sagt att han inte ska ha någon. Så fort han pekar på något så börjar han grina. Då kan jag inte hålla, men så måste jag köpa. Så att vi brukar vara ungefär på dollarstore minst 4 gånger i veckan. Köpa nya leksaker. Så snart har han hela jävla lager här. Så är det. För fan allt, det är ju en värstingburk det där. Ja, du skrattar, men det där är riktiga grejer. GTX, eller vad fan heter de? 2070 Super och... Sen är det en värstingprocess och grejer, det är ju för fan. Ja. Sitter man och gamar lite. Där brukar jag ligga. Plaskorna i, tar jag mitt upp sen. Så jag bytte in i dörrar då för fan ju. Ja. Men jag har inte slagit på några lister eller? Det blir väl det någon gång. Då kan vi gå ner. Inte ro wild. Där lägger du strumpor. Jag brukar alltid slänga ner strumpor. Jag klarar att bli vansinnig. Ta med dem då. Här är pannrum. Ser säkert likadant ut som sist. Tvättstuga. Varmt, ja. Åh, det här har inte hänt någonting för fan. Jo, kanske de målar här bara. Kanske det. Jävla kaft var det då. Fy fan. Jo, men jag hade ju stor där förut. Ja. Satt jag på morgonen och slängde in en pinne i här i. Men jag kan säga att när han har gjort sitt. Det här var pannrummet. Så, fan mörkt då är det då. Fan, tänder man den här då? Så. Ja, så här bor jag då. Eller jag och Klara. Ja. Här har jag också bytt flat screen. Då kan det vara så jävligt att... Jag har en sån här fet barglob här, ser du?
som jag köpte. Den enda grejen som jag vill ha i huset, den fick jag ställa här nere. Jag fick inte vara där uppe. Därför har jag inte fyllt upp den, för jag får inte ha en synligt. Ja, jag tycker den är skitcool, ja. Snurrar runt så här bara. Ja just det, vardagsrummet var ju här nere då tror jag när jag filmade sist. Då satt man ju här. Här brukar jag kliva upp på morgonen så. Står jag och kollar ut på min Nardo gråa 740 GLE som står där ute. Och glänser. Nej men så att... Ja. Fan, det är ju inte hyfsat nice här liksom. Öppen spis. Bakom det. Man myshäller lite. Tänkte köpa två sådana skinnfotörer när jag hade vardagsrum här. Ha här. Så bara globen i mitten. Tänder man upp en brasa. Klisch, GT. Myse. Men här fick jag inte. Här inne bor Pärling. Ja. Och jag ibland. Här är Pärlings flatscreen. Den har jag inte satt upp än. Det blir väl någon gång ifrån här. Här har Lovi gjort det, Pärling. Jävligt cool namnskylt. Det är Mersa all the way i den här familjen. Ingenting annat eller? Det ska ju vara amerikanskt, men då vet ni vad det ska vara för motor igen. Det här är ett tält då. Jag brukar ligga i. Sätter den? Nej, tar inte upp sen. Det ska jag inte tro, men min plan är så här att när Pärling flyttar upp härifrån. Då tror jag kommer slita ner det här, så kommer jag nog göra ett stort badrum här tror jag, eller någonting. Men jag har ju ett badrum här nere då. Ja, ja. Det är här. Och här inne är en liten toa, men här har jag ett badrum. Inte så märkvärdigt heller det, men bastu grej. Kan man sitta och basta lite och... Ja. Hångla upp gärna. Jamen, här duschar jag. Men så... Bår jag kanske inte varit så mycket, men... Nu har ni fått sett. Jag tänkte så här att jag har ju... Vi kan ju ta det på utsidan. Så att vi syns där ute. Oj. Här är ju... Så här är det. Solen kommer där på dagen, baksidan. Kan man sitta där, drinka, bada. Sen på kvällen blir det lite kyligare. Kvällssolen går över så här. Ja, då går man runt. Sätter sig här. Då sitter man här och... drinkar på lite. Eller vad man nu vill göra. Dricka mjölk. Nej, men nu tänker jag så här att... det är många som skriver under vad jag har för bilar och så här. Och vi har ju filmat alla. Vi har gjort det en gång egentligen. Men jag tänker så här, om ni kommenterar som fan. Kanske vi snackar 1000 likes på den här filmen. Eller vad fan, skitsamma. Kommentera bara. Eller någonting, jag vet inte. Eller dra åt helvete, eller vad fan som helst. Men, jag har ju bytt lite bilar. Jag har fått in ganska många nya bilar och mycket grejer och färg. Vi kan ju göra så, vi kan ju visa mina prylar. Så kan vi ju. Behöver inte bara vara fordon eller? Så om du vill att vi ska visa lite prylers. Det kan ju vara bilar, det kan vara mopeder, det kan vara skotrar, det kan vara fälgar, det kan vara... Nej, men så, man kan ju visa mycket som helst. Här är en ny bil då, den kan ni få se mer då. Sen. Sen har jag, men jag har hur mycket grejer som helst egentligen. För mycket grejer. Hinner inte ens med mig själv. Kommentera om ni vill ha en film från det. Och sen har en till nyhet då. Nu är det nya kepsar på G. Jag ska visa er hur nya kepsarna ser ut. Häng med. De kommer när som helst. Det finns bara de här. Det kommer nu 300 stycken sådana här vanliga. Och sen 100 i baseballstuk. Det är första och sista gången det kommer den här designen. Sen blir det ingen sån här mer. Så gäller det att vara på hugg och klippa en jävel. Här har jag köpt ett avgassystem och grejer. Nu är den jävligt skitan, men... Så här ser de ut. Hur bra som helst. Så här är logga här. Här. Och så här är logga här bakom, etikett och på insidan. Men inte just på den här, men på de som kommer. Den här är hur skön som helst. Det finns inget bättre keps än där. Så är de rakt när de kommer, så man får ju trixa dem bäst fan man vill själv. Men de är hur skön som helst, mocka skärm. Så att... och de kommer komma vilken dag som helst. Då kommer jag lägga ut info på Instagram och Snapchat. Så se till att följa med där. Annars missar ni mycket roligt ändå. Så får jag tacka för mig och tack för att ni har kollat på kåken min. Kråklotte. Så syns vi i nästa film. Kom ihåg att kommentera om ni vill se. My cars. Så syns vi sen. Hej. De här cirkulerar här hela tiden. Därför att de vet att det finns lite hästkrafter på den här gången.